Hej och välkomna tillbaka till Klubban Championship. Och det står dessutom 70s Klubban Championship. Jag undrar om det finns en 60s Klubban Championship också. Kanske man skulle ha kört klubban hela vägen. Eller 60s och hela vägen. Four, för den här. 2, 1, go. Den är jag inte vidare förtjust i, kan jag inte påstå. Men det har ju gått skapligt bra. Visst har jag bestämt mig för att jag ska bli sexa, så kommer jag nog bli sexa också, tror jag. And left 2 half long, don't cut. Right 6 long, 80. Ska se. 6, 80 over crest jump, maybe. Sen, om vi hade köpt den där Renault Alpinen som är på 60, den går snabbt. Inte dåligt snabbt heller. Det finns alltså inga, oj. Framhjulsdrivna bilar på 70s. Det var regler, tror jag, som hade med det att göra. Förutom Saabarna då, som var de enda som nästan körde. Och en Saab V4. Jag vet inte fåglar om inte jag hade valt det faktiskt. Den fanns inte med. Så det är ju så att Saab och Volvo släpper inte till sina tekniska detaljer angående sina fordon. Även om de inte tillverkar dem på 7 sekunder. Har inte gjort på evigheter, så spelar det ingen roll. De släpper inte ut det. Det finns en kurva som jag inte gillar här. Jag kommer inte ihåg vad den är. Kan det vara det? Kan det ha varit? Vi har ju kört banan innan. Han pratar lite fortare nu. Och det måste gå till. Det får vi se. Om det blir jump, det tror jag inte. Låter inte som en Ford, väl? Här har vi en sån här. Left too long. Man inte ser något genom buskarna här nu. Så. Här är en till sån här. Banan. Kurva. Det är en sak jag inte begriper apropå bussar. Folk tror tydligen att bussarna böjer sig på mitten, för de har sett ledbussar. Och ledbussar finns, så är alla bussar ledbussar. Det vill säga, om jag kan komma runt en kurva, tycker de, så är det bara att böja bussen. Det är inte så svårt. Ledbussar är tämligen vanligt uppe i Stockholm. Ja, det kan jag nog tro. Men de flesta landsbygder har inte det. Oj, Jesus. Det håller på att sluta illa igen. Jag vill inte vända bilen. Ni ser själv vad som händer om man bara kör rakt fram. Keep right over crest. Into left 5 continues for 100. Här går väl riktigt bra nästan, eller hur? Oj, jag är över 100. Inte så fort, inte så fort. Vi har en. Vi har en. En dubbelkurva här. Där satt den. Vi klarade den bättre än vad vi gjorde med Faster Agdas fantastiska Lancia. Det är inte så jävla lätt. Då kan jag nästan lyfta runt bilen. Så sakta som jag kör. Nej, jag är inte förtjust i de här kurvorna. Ja, det gör vi. Det är ont i magen. Och ändå är det bara ett spel för böfelen. Här sitter jag och bromsar hela tiden nästan. Ja, just det. Det är den här avslutningen. Där kom det. Det var snyggt.
vad vi lyfte. Vi var fjärde bäst på den tiden också. Bra, det tackar vi för. Vad händer nu? Nu gick vi förbi Demir. Nu är vi femma. Jag kan ju sluta hur illa som helst. Nu ska vi reparera bilen först i alla fall. Det här ska bli spännande faktiskt, för vi kommer att göra så under detta avsnitt att vi går tillbaka, köper en annan bil och så kör vi den bilen istället, eller en helt annan bil på klubban. Ska vi lura de rackarna tycker jag. Ja, gul. Och det var inte farligt. Nej, 29 minuter i alla fall. Ja, vi kör väl vidare. Jag vet inte. 3, 2, 1, go. Jag har ju lovat att jag ska köra sakta på grusväg, så att jag menar, det är inte så att jag har lovat någonting annat. Sen ska det tydligen vara möjligt att jämföra varandras tider, så att jag menar, om det är någon är ute på som kör det här spelet och har bättre tider än jag, så är det för jättebra att jämföra lite bara för skojs skull. Men å andra sidan, det kräver ju inte mycket av er för att slå mig. Det känns ungefär som att jag inte har några framhjul. Den motar. Men vi har ju framhjul, hoppas jag. De tog väl inte bort dem nu, mekanikerna. Ja, man har gått och anställt nya mekaniker och då ska de väl inte plocka bort hjulen. Det är inte så jag menar att de ska lösa styrproblemet. Oj, vad sa han? Vi har kört den här banan med, eller? Har vi inte? Har vi inte? Kommer fasken inte ihåg. Into right 6 overcrest jump maybe 80. Left 6. Right 5 tightens 2. Into left 5 continues for 80. 12, ja det är lite mer lagom. Right 6 long continues overcrest jump. Så det är ju så att vissa banor, de heter annorlunda men är bara baklänges. Med en bana man redan har kört. Right 5 half long tightens. Åh, oh, han pratar. Åh, oh, han pratar. Left 6. Into right 4 tight, don't cut. And right 5. Left 6. Crest, right 6. And crest, and right 6. Into caution, left 5 long, don't cut. Keep mid over crest, narrows. 60. Right 6 half long, left 6 80, keep left past junction. Right 6 half long, left 5 half long, don't cut, 250. Jag ligger på trean hela tiden, jag kunde lika gärna ha kört manuellt. Han får inte en chans att lägga i en växel till. Small crest past junction 100. Här ska det vara kurva här nere. Caution slowing, big bump right 4. Hette var det inte. Left 5. And left 5 times 3, don't cut, 100. Här har vi en kurva. Och kurva menar en 2, en 3, 1, 2, 3. Caution right 5 long, narrows, don't cut. Oops. And left 3, don't cut, through dead. And right 5, crest. Left 1, long, don't cut. Här har vi en riktig kurva. Såg ni handbroms där? Hahaha. Oj, Jesus, nu börjar han spreta åt alla håll igen. Kör lagom. Har aldrig haft ett spel där jag kör med kontroller och bara trycker halva. Jag menar, det gör man bara inte. Det är ju botten som gäller. Ni ser ju själva hur illa det går varje gång jag försöker köra i full fart. Nej, jag är med fasken på att jag hade vunnit det här om jag hade haft fast Ragnars bil. Jag är med attan på det, då hade jag vunnit alltihopa.
Eller så är det väl bara så att jag ska köra bakhjulsdrivet. Eller vad säger framhjulsdrivet. Så är det. För det märker jag ju att bakhjulsdrivet det klarar jag inte. Snabbt lite handbroms där. I andra spel, och då måste jag väl säga att jag antar att det är V-Rally 2, så har jag också kört Escort. Men det är ju mer arkad. Det här känns faktiskt lite mer äkta, även om jag kör som om det vore arkad. Mest därför att jag sitter inte in i bilen. Jag får sån felaktig känsla när jag sitter inne i ett fordon i ett spel. Jag vet inte varför. Jag har testat. Mest på Gran Turismo då förstås. För där. Oj. Där kan det vara roligt. Äsch, det var bara ett staket. Så det var inte fan. Det ska vara ett. Det ska vara ett slut här. Right 6 continues 80 and tires 5. Left 5 bad camber, 80 crest jump maybe to finish. Ja, 114. Det är lite skojigt att testa hur mycket man vågar ta det sista. Oj, jösses. Men det betyder att vi har plötsligt säkrat femteplatsen. Det var jag inte beredd på, kan jag säga. Sitter jag på fel sida och kör? Ja, det är ju tur att inte jag sitter där inne och kör då, för det hade jag ännu inte klarat av. Högerstyrt, det är... Nej, det fixar jag inte. Oroas Pepsi, nu är det mörkt och eländigt, så nu går det ännu saktare, kan jag säga. Men vi har en femteplats. Jag menar, det han säger, det skiter jag fullständigt i. Det är vad jag ser som jag kör efter. 100 through dead. Right 4 tight 3. Left 4 half long bad camber 60. För kör jag in i väggen här, då har jag inga lyser, Då kan jag ju glömma att jag ser något överhuvudtaget. Vilket spel var det jag körde så det var så himla mycket nattkörning? Nattkörning i Afrika tror jag. Kommer inte ihåg vad det är för spel. Oh Jesus, vilken sten det låg där helt plötsligt. And right 3 long, don't cut, opens over crest, 60. Don't cut. Care right 6, into left 5, don't cut past junction. Oh, det är den här, baklänges. Into crest, right 6, into left 5, long crest, 80. 16 sekunder, det var inte farligt. Ska vi ha en skarp vänster sen här framme va? Visa inte i ögonen. Turn right 3, don't cut. Nej, det var det inte. Press jump, baby. Left 6. Oh, de visslar och är typiskt kara. Det är ju bara kara det där. Det är likadant som jag tror inte. Jag har någon mekaniker som är kvinna heller som jag kan välja. Det är bara pojkar. Jag menar, ute i verkligheten är det både tjejer och killar som står och skruvar med bilar. Jag menar, så är det ju. Rock inside, ja. Jag såg rocken där du. Rock and roll. Oj. Försöker jag köra fort här? Jesus. Här är alltså ett bekymmer med att bli gammal, kan jag säga. För det här med mörker är ingen höjdare. Det är inte bara att man har dåliga reaktionsförmåga,
times two, don't per automatik med ålder då givetvis. 60. Oh Jesus, don't cut. Vad jädra tur att vi inte gjorde det då. Det var nära bara, det kan jag säga. Right too long, don't cut, press 80. Nej, så taskig reaktionsförmåga och dålig syn i mörker. Nej, det här är ingen höjdare kan jag säga då. Vi har klarat oss ovanligt bra. Jag blinkar lite med bromsljuset. Oj vad han bromsar bra. Wow. Ja. Ja, kan du komma upp så är du bra. Titta, han kunde. Bra. Det här förlorar vi inte så mycket på. Och inget lyser heller. Jag är orolig. Men jag ska klara min femte plats. Och det är ju bara det det handlar om. 46. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Där försvann lyset. Så där, nu är det omöjligt, eller omöjligt är väl synd att kalla det för. Jag hoppas ju att jag ser någonting. Ni ser säkert bättre än jag, men och så länge det dammar så är det väl bra, eller? Kom igen, kom igen, kom igen. Yes. Det var exakt det som inte fick hända. Jag ser ingenting. Jag ser ingenting. Left 2 continues for 80 past lay-by. Lay-by? Jaha. Into right 6. Kurva av någon slag. Into crest jump baby. Kör på ettan, ja. Keep left over crest. Right 6 long. Into left 6. And right 2 half long. Don't cut. Okay. Left 3 long, keep right over crest, 80. Det är nästan synd att han inte ser att jag inte ser. Right 6 over small crest. Into left 4. Oh, left 4. Oh, här kommer månen och hjälper till lite. Ja, men det är det. Heja månen. Och inga lysen här heller. Det kunde de väl ha hälsat på. Det lyser det sista. 8. Oj. Och 5 totalt, ja. 69 papp. Det är en hel bil. Oj, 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 oj. Nya perks och nya, jag vet inte allt vad det var. Ja, jag kan ju säga det att jag är mycket nöjd med den körningen, kan jag tycka faktiskt. Jag tror inte det blir bättre än så. Men nu ska vi gå tillbaka och fixa garage kan jag säga. Först ska vi ta det här. You have unlocked your first perk slot. Assign a suitable perk to reduce the time it takes to unlock vehicle upgrades. Vem är det som har slotten då? Har du slott? Ah, där får vi nästan ta och vi ska ta och yes, han ska vara med ett tag till. Perks, change perks. Okej. Jag tror vi slänger in perk 1 där på den. Yes. Så får chefen fixa det liksom. Och vad ska du ha? Oj. Perks. British manufactured vehicles. Ja, vi har 2 av 3. Nej, en till. Titta, hot coffee. Ja, jag vet inte vad han sysslar. Men man ser rätt roligt alltså. Faktiskt. Så, och sen tar vi... Oj, nu har till och med råd att köpa en gubbe till. Har vi perks? Nej, han hade ingen perks. Okej.
Kobayashi. Laru. Men Medina och Malabranca låter ju ungefär som... De är dyra de här. Allihopa är ju dyra. Men jag tror vi ska ta och göra så att vi tar och kör upp oss i lite högre upp här. För de här tycks ju vara lite bättre över hela linjen. Vad är den dyraste för något? Det har väl gått andra hållet. Här är fulla potter på de här 38 och 4. Oj, Ruchiri. König Okazawa, ja. Låt som någonting helt annat. Fast han har ju enorm alltså. Vi tar honom. Jajamän. Full house. Igen. Oh, hur många sådana fulla house? Ja, 3 och 4. Okej. Det är alltså en 85 skill rating på honom. Och vi har behållit i... Andersson kanske ryker nästa gång. Men det är 33 stages kvar till dess. Så det kan vi bara glömma. Good. Nu ska vi till garaget. Här äger vi... Du ser, jag kan alltså köpa de här bilarna. Jag kan köpa den här också. Se, tjup, så nu har jag köpt den. Oh, blågul. Det är Lins. Åh, oh, titta, det är till och med svensk. Den ska vi ha. Så, då har vi den. Tackar vi för. Hur går det för dig då, din stackare? Vet inte om det är något lönt att starta upp några nya här. Vad tror ni? Jag kan säkert köpa här också. Nej, kostar många pengarna. Men då har vi två. Men vänta lite, jag måste ju kunna köpa här borta också. Där håller vi ju på att köra med den. Jag är inte säker på att jag ska. Fast jag vet inte om jag klarar de här. Ja, Opel, Renault, Peugeot. Vi köper den också. Så, då har vi en till sån. Och det är bara två stycken att välja på. Så det blir ju den. Garage space. Ja. Vet inte vad man kan få i garaget. Spelar väl ingen roll. Nu är det som jag har sagt. Ja, nu kör vi ju Clubman Championship här. Men jag tror att det går att stoppa in ett Open Championship här nere om jag vill. Det ska vi ta och testa nästa vecka. Tack för att du har kikat. Ha en trevlig helg och hej då!